Drottningen? Ja. 32, 28. Så jag skulle åka på väg när det är lite närmare 30. Ja, men han var ändå lite känd. Ja, ja, visst. Ja. Det var där Bengt Lindh. Ja, ja. Han visste att det bara var på simstaden. Han visste att det var. Och då var det OS. Det är högskott.